sjätte minuten. Här kommer då leveransen mot bortrådda sitter. I den sista tillagda minuten så är det Cardakljia som hittar högt. Nej, det är inte Cardakljia, men det är någon i röran där framför. Här gjorde det han. Kommer Ask. Fyra på med mycket folk igen. Simon Johansson. Det också.